Ja, i det här avsnittet så är jag i Södertälje Science Park stora hall. Här finns ett café, det finns stora ytor och det finns ni kommer se lite senare, en stor trappa i flera steg. Och då har jag funderat på hur man kan få se framtiden mycket tydligare här. Och hur man också kan skapa smarta rum i rummet och hur man kan se vilka som faktiskt är grundarna av Södertälje Science Park. Om vi börjar med se framtiden så har jag tänkt, alltså i sin enklaste form så kan man ju preppa alla muggar man har med små etiketter som handlar om framtiden till exempel. Det här är teknologier och så här. Men jag har tänkt mig göra det lite större, att om jag på byggstenar av olika slag, vi får se i ateljén vad jag kommer på för saker, så står det till exempel augmented reality på en sån här, och på en annan byggsten så kan det liksom stå Internet of Things eller sånt där. Och då är det ju ganska intressant när man är här i caféet, då kan man kombinera teknologier och liksom få hjälp. Man kan köra workshops om framtida teknologier här. Jag menar, det är ju ändå KTH, Scania, Astra och så här som har den här platsen tillsammans. Och meningen att man ska träffas över gränser så här. Jag tänkte också att man skulle kunna sätta trender på någonting. Jag vet inte, längs väggen bakom här på något sätt. Och sen så skulle man kanske kunna ha talanger. Alltså vilka framtida talanger liksom kommer att krävas. Alltså future skills brukar man tala om. Så det kanske man har en liten hög här som man kan laborera med. Så att bara genom att stoppa in lite byggstenar här så kan jag få. Sen en liten djärv idé som jag inte har pratat med Daniel och Susanne om här. Som driver eller, alltså, i kaféet här. Det är att man skulle kunna ha små etiketter på de här snacksen. Så skulle det nog kunna bli till snacksisar. Alltså det kan vara aktualiteter. Så att man vet att när man kommer till det här kaféet då är det liksom. Man har samtalsämnen liksom som man kan jobba med. Ja, men jag tänkte vi häng med. Jag tänkte gå lite hitåt. Scotty, be me there. Nej, fan, det funkar. Nej, men ni får hänga med. Ja. Ming Wader. Jag tänkte smarta rum i rummet utan att man sätter upp väggar och liksom stänger av. En idé jag har är att ta hjälp av de här lamporna och låta dem vara symboliska liksom skylthållare. Så att om jag har någon liten enkel lösning så man kan sätta en skylt här så kan det ju stå. Tänk dig om det här är en kreativ process. Så här är det problemformulering, här står det idégenerering, där står det urval. Så då kan man ganska lätt komma till det här kaféet och helt plötsligt hamna i en kreativ process. För att man bara helt enkelt gjort smarta rum i rummet. Sen tänker jag också att när vi har lite större ytor så här så kanske man har sån här, ni vet, pollare med rep emellan i någon liten kul variant så att man bokstavligen kan ställa ut liksom det här är en förstudie och det där är liksom prototyp eller vad man nu har för process. Man kan ju lika bra gå in i olika liksom delar i det man håller på att lära sig om man kör en lektion här ute. Så bara det att man kan göra smarta rum i rummet med såna här enkla avspärrningar så man fortfarande har rymden men ändå har en symbolisk inramning. Men sen tänkte jag också om vi flyger ditåt, häng med! Ja, den här trappan som finns i stora entrésalen kan man säga på Södertälje Science Park är perfekt att använda som ett smart rum i rummet. Så att jag tänkte att man kanske kunde ta design thinking som är liksom, ja det är lite populärt men det är en ganska smart modell. Så att jag tänker att varje steg här har en benämning som är i design thinking. Så att när man är i den fasen så jobbar man på den här trappan och kanske kan sätta några kul saker här på. Det är liksom en idé jag har för att skapa ett smart rum i rummet som dels också blir lite särskiljande. Man skulle också kunna, tänker jag här, på varje trappsteg kunna ha begrepp som har med hållbara produktionsflöden som är liksom samlingsidén för det här Södertälje Science Park. För man är väldigt duktig på att göra just produktion, Astra, Scania och forskare och andra som finns här. Så ja, design
thinking-steg och sen så tänkte jag en massa hållbara produktionsflödesbegrepp som man kan hålla på att laborera med och fixa. Det skulle vara bra här. Den sista lilla idén som jag inte vet om jag kommer följa, men det är om man skulle kunna se vilka som faktiskt har grundat Södertälje Science Park. Och det, då är det väl kanske lite mer ut här nere. Jag tänker mig att man ska se att det är KTH, det är Scania, Astra, Södertälje kommun och Acturum som fastighetsägarna är. Och antingen så skulle man kunna ha liksom bara liksom loggor stående på några kul grejer. Eller så har man föremål från dem. Vi får se vad jag hinner fixa i ateljén. För nu drar jag iväg till ateljén så får vi se vad jag får ihop. Jo, här var jag. Ja, då är vi alltså i kaféet och i stora hallen där på Science Parken. Och då hade jag lite idéer på hur man bland annat skulle få syn på framtiden. Här har jag en idé när det gäller teknologier. Då har jag tagit lite så här kul byggstenar. Och här står det 3D-print på. Och här står en förnyelsebar energi. Jag skriver på engelska för säkerhets skull för att de som kommer är Big Data. 5G med de här jättesnabba. Jag har ju jättemånga här, Sara. Och då kan man säga, då kan man ju ställa dem lite var man vill i kafédelen och bygga lite snygga grejer. Sen kan man ju också kombinera, vad händer om man kombinerar förnyelsebar energi med jättesnabb internet? Och så ställer man det på ett bord där och då kan man snacka om det. Eller så kan man lägga det och ha kaffekoppar på. Så tror jag teknologier ska kunna synas. Och sen funderar jag lite grann på med trender. Jag har en tidigare lösning som jag gillar. Det är, jag kommer över här då, så att det är clipboards egentligen. Och de brukar man ju ha liksom papper här. Så. Men jag tänkte att jag kan sätta olika trender på baksidan, alltså printa personliga utvecklingsprojektet, eget ansvar, likriktning, utbud. Ja, det här är två trender. Jag har en himla massa trender här. Och sen kan man hänga dem. Jag vet inte om det funkar här. Jo, titta! Vad glad man blir när det funkar direkt. Jag vet inte om du kommer ihåg hur det såg ut i kaféet där, men det finns ju såna här väggar och annat som man kan hänga de här på. Och de kan också läggas på bord lite här, så att jag tror att en sån enkel lösning, för då kan man byta trenderna hur man vill och då kan man liksom få syn på framtiden. Det tror jag blir ganska bra. Men sen var det att skapa rum i rummet. Och då var det ju en sak som vi funderade på, det var ju hur man kunde göra de olika borden till olika zoner på något sätt. Och då, jag tror också clipboards skulle kunna vara en lösning där. Om ni kommer ihåg lamporna som hänger ner så här. Och då skulle man ju kunna sätta ihop två sådana här clipboards. Jag spänner fast den så här. Spänner fast den så här. Tänk dig då att jag spänner fast den över sladden på lampan så här. Så här är lampan som går ner. Och då kan det stå till exempel problemformulering, på nästa lampa står det idégenerering, på nästa lampa, det vill säga nästa bord, står det kanske urval och så vidare. Så att då har vi gjort olika zoner genom att bara sätta, vi kan ha informationen här på baksidan. Sen slår det mig nu faktiskt att här emellan har vi ett utrymme för information. Så, jag skulle ju kunna tänka sig att man har lite tips eller instruktioner eller lathundar för till exempel hur man gör problemformuleringar. Och så har man det emellan så här. Och sen så spänner man. Det sticker ut lite här, man får ha en sax hängande så man kan klippa också. Nej, men alltså, så sätter man så här så tänker jag, hur gör man problemformuleringar? Ja, men titta, då finns ju instruktionen där. Så kan man ju ta fram det. Och det förstår ju du att vi kan ju ha vilken typ av systematisk process eller vad som helst. Visualiserad, det kan ju också vara så, alla vi som gillar glass sitter vid det bordet, alla de som gillar semlor sitter där. Alltså man kan ju använda skyltning till vad som helst i det här kafédelen. Ja, sen var det där med om man inte hade något som hängde från taket utan ändå ville skapa rumszoner. Så tänkte jag en gammal
gammal idé som jag haft. Att man bara tar sån här högtalarstativ. Alltså om man har två såna. Ursäkta att det smällde till lite grann. Du kanske blev du rädd? Nej, vad skönt. Jag blev inte rädd, för jag visste ju att jag höll på att tappa det där. Men så här ställer jag en sån. Och sen så tar jag en till här då. Så här finns det i parti och minut överallt. De här är liksom lite gamla. Och så binder man bara emellan. Nu har jag ett väldigt litet rep här. Man kan ju ha liksom ett tjockare rep. Men jag ska ju bara visa en funktionalitet. Jag binder med en dubbelknut. En klassiker faktiskt som fungerar. Och sen så här. Där ser jag en viss svaghet i den här konstruktionen. Men nu, jag har inte dragit ut benen ordentligt. Om jag drar ut dem ordentligt så står den mycket stabilare. Ja, och sen spänner jag mellan den här. Jag vill ju bara visa här. Jag behöver liksom inte köra hela. Så låter den där. Så, nu har jag gjort en avspärrning här förstås. Men jag kanske vill ha lite information där. Då ska man ju kunna ta byxgaljar. Det används alldeles för sällan. Ja, men då funkar det inte om den inte är utdragen ordentligt. Men tänk dig nu att den står där ordentligt. Jag har dragit ut benen där. Så skulle man kunna hänga. Eller så hänger man informationen så där bara. Så här är liksom VIP-rummet helt plötsligt. Jag erkänner, det ser inte mycket ut för världen. Men jag hade ju själva idén. Vi får se hur det blir när jag kommer på plats där. Sen var det trappan. Kommer du ihåg att det var en så här i 6-7 steg, jättebred sak. Och där har jag en liten enkel, väldigt enkel idé. Att man helt enkelt bara har små skyltar som man ställer där. Och jag har ju några skyltar, här står det fler sensoriskt interface, visuell överblick och vägledande uppmärksamhet och så här. Men de ställer man bara så här. Då ska vi kunna ha design thinking-stegen i trappan. Och alla som befinner sig på det här trappsteget med den principen som står där, de vet att det är det vi jobbar med. Så ser man kan alltså föra prototyper eller vad man håller på med, så visar man var de befinner sig i processen. Och fördelen med att använda så här smidiga små skyltbasar, det är ju att man kan byta information. Så vi kan ju ha design thinking processen på ena sidan, så kan vi ha en annan typ av process på andra sidan. Ja, nej, men så tror jag. Det är en sak som jag inte riktigt har löst än, och det är, jag skulle ju vilja att man ser grundarna av Södertälje Science Park i stora salen och kaféet. Och egentligen så tror jag det som inte jag kan fixa egentligen, det är att man skulle ta dit saker från någonting som representerar KTH, något som alltså Zeneca, Scania, Södertälje kommun och även fastighetsbyggande Acturum, som liksom står som utställningar som man kan göra något kul med. Alltså jag kan ju fixa det, men jag kan ju inte bygga det här i ateljén, utan då måste jag ju till dem. Ja, nej, men så får det bli. Thank you.
Ja, jag tycker att både trappor och kaféer och den här typen av ofta liksom publika utrymmen används för lite för utbildningar och workshops och annat. Det är så lätt, det är bara att ställa dit en skyltar eller liksom hänga några saker så ser ju alla framför sig att oj, titta här finns det möjligheter. En sak som jag inte var så nöjd med var de här klippbåren som hängde på stolarna med trender, alltså de ramlar ju ner. Men jag har en lösning på gång här. Om man tillverkar en så här små displayhållare som man kan sätta på stolarna, då håller sig skyltarna där. Det finns alltid detaljer att förbättra hela tiden och det är ju det som är både min livsluft och min livslust. Så att jag fortsätter att pyssla lite grann. Det var flera saker som jag kom på man skulle kunna stoppa in där i kaféet.